konst och konstnärer i skolan. Behöver vi lite hjälp med bildteknikerna? Ja. Malin och Matthew arbetar nära med konst och jordbruksproduktion på Öland. Jättespännande arbeten som de gör. Ni har väl alla hunnit smaka tårtan? Var den god? Jag kan börja prata. Mitt namn är Mathieu Freiman och jag jobbar som konstnär inom kultivator och också jobbar jag som konstnär som koordinator för kurser allmän film och etableringskurs för nyanlända på Ölands folkhögskola. Så. Och jag är Malin Lindmark Freiman som också är konstnär och jobbar med kultivator på Öland som är ett samarbete mellan jordbrukare och konstnärer. Och vi som är konstnärer i kultivator, vi kommer ifrån en bakgrund av att ha jobbat med relationell estetik, med sociala projekt i Amsterdam där vi träffades. Och sen flyttade vi till Öland och började samarbeta med jordbrukare. Och vår bakgrund gjorde att vi var redan väldigt intresserade av att jobba med människor. Ibland har de här arbetena varit med barn i skolor, eller som ni ser här ute i luften utanför skolan, men ändå i skolsättningen. Och ganska ofta så är det också på vår gård. Det här är alltså vår gård. Här ser ni en kille från Syrien, en student som håller på att bygga en bro över en pyttesmå damm. Och lite med tanken förstås att Syrien behöver några broar. Då är vi väldigt hands-on att direkt bygga. Det första projekt som vi vill ta upp är vi blev in den skapande skola-projekt waar vi blev inbjuden av Arla Gnesta. Och vad vi gjorde är vi jobbade med olika skolor och frågade dem att tänka på framtidens hus en då speciellt höghus. Och också för Arla Gnestas konsthall är smal och högt, men också från en hållbarhetsvinkel att kanske är höghus en bra val. Så de jobbade i olika tekniker från skissar till Minecraft och modeller i olika teknik också. Också för att leta fram wat är een barn eller en ungdoms bästa sätt att uttrycka sig. Och den här byggde vi då på riktigt och försökte tolka det så ärligt som möjligt. Så det blev en 6 meter högt träkoja waar barnen, eleverna kwam tillbaka för att inreda med text och bilder. En också där igen tycker vi viktigt grej med konst i skolan är att de kan börja tänka som aktiva medborgare om kanske också framtidens hus. Och nästa projekt som vi vill visa är också i ett samarbete med en konsthall och skolor. Här är vi i Århus i Danmark och vi har jobbat igen med mellanstadieklasser och frågat dem om framtiden, men då om hela framtiden. Hur de vill att framtiden ska bli. Vi har ju tycker att barn får väldigt ofta höra att framtiden ser väldigt mörk ut om de inte lär sina föräldrar att sopsortera ungefär. Men vi vill gärna göra ett projekt som handlar om att barn är mäktiga och kraftiga och det är de som ska leva framtiden och så kan göra framtiden. Här är deras teckningar med deras olika förslag. Och ifrån teckningarna så plockade vi ut element som vi gjorde stora i papier-maché, stora lätta. Så att barnen kan bära omkring dem. För det var ju de här mäktiga barnen vi tänkte. Och att i konsthallen så kunde de komma tillbaka igen och bygga olika små världar och scenarion för framtiden. Och dokumentera dem med hjälp av en liten robot som åkte runt och skriva ut bilder. Och så berätta för folk om hur de tänkte sig framtiden. Vi såg faktiskt hela det här, är det en sån bild? Vi såg hela det här rummet som ett sorts policydokument som vi bjöd in politiker från Århus att komma och titta på och läsa. Och på det sättet som man läser det här dokumentet genom att gå runt i det och leka i det och se vad barnen har gjort. En annan aspekt som också kommer till det här som gör det värdefullt att jobba med konstnärer och folk som är yrkesverksamma inom konst är det att
barn är inne och jobbar i en konsthall och bygger faktiskt en utställning. Och nästa gång man kommer till en konsthall som besökare så har man en annan ingång till att titta på vad en annan konstnär har gjort. Och även om ens föräldrar inte är sådana som tar en till de här platserna så får man en tillgång till dem. Ja, då hoppar vi bort i världen. Det här är inbjuden av Botkyrka konsthallet över till Kapstaden för att göra någonting för en nationell park som heter Seiko Fly. Att titta på en läger för ungdomar och barn en se hur med konst de skulle kunna uppleva natur och kultur på annat sätt. Så vi bestämde oss att jobba med barn van een kookstad in Bredhilde, een beetje utanför Kapstaden. We vroegen dem dat Rita deras drömdjur eller fantasiedjur och den såg de ut i, med en stiksåg. Daar såg man redan väldigt snabbt hur de blev väldigt enthousiast hur deras två tanker blev 3D-objekt och efter vi såg det blev möjligheten öppnade sig. Een väldigt glad och kul projekt. Och de målade dem fint en sen tog vi en exkursion till nationalparken waar de installerade deras djur. Igen också att lyfta fram att ge dem den känsla att de kan erskapa i sin egen omgivning också i framtiden. En man kan inte tidigt nog känna den känsla av vara en medskapare i det här. En liten bild kvar hoppar jag igenom. Och den här är så cool. Sen kommer vi till en annan omgivning och här har vi jobbat med barn i den omgivningen där de bor. Det är igen en inbjudan från Botkyrka konsthall och vi har satt upp ett hönshus in till höghusen i Fittja. Och det här projektet blev faktiskt ett spontan barnprojekt, en sorts spontan skola för att så himla många barn kom och ville vara med och undrade vad vi höll på med. Så de hjälpte oss att bygga upp hönshuset. De läste på om vad höns vill äta så att de kunde ta med sig mat hemifrån och ge till hönsen. Och man läste också på hur man gör för att ett ägg ska kläckas. Det var en otrolig spänning runt när äggen skulle komma. Och faktiskt otroligt roligt nog så lugna hönorna ner sig efter ett tag och la faktiskt ett ägg. Och den här killen gjorde en egen research om hur man kläcker ägg och har gjort ett litet rede här som han tog hem och la ägg i för att kläcka fram mot kycklingar. Så det här projektet är inte med en skola, men skolor kom dit och tittade och frågade oss om vi kanske skulle kunna komma och göra ett hönshus på skolan. Man kanske kan prata om kompostering och ekologi samtidigt som man har levande höns att ta hand om. Så det här var en väldig inspiration på det sättet. Ja, då blir det väldigt annorlunda. Det är min allmän filmklass på Ölands folkhögskola. Jag tog upp det här för att också prata om barnens eller ungdomens egen språk. Än i det här fallet är zombies som är inte riktigt min grej, men mina elever blev totalt entusiast om det. Att skapa en zombie-run på Ölands folkhögskola. Det är en otroligt arbete som det leder fram förstås där också att ta upp konst i skolan, den idén av att samarbete och som ni såg tidningsklippen är så mycket uppmärksamhet. Een otroligt arbete bakom det här med make-up en de halva skolan blev i stort sett förändrat in een slags post-apokalyptisk zombie waar publiken fick uppleva det. Och det är också viktigt tycker jag en där är egentligen bara konsten som kan ge den möjlighet att ja, låta deras eget språk, egen intresse styra. Kolla det i klassrummet. Så vill man väl att ett klassrum också kan se om det. Men som sagt, hårt koncentrerande arbete med mycket manuskrivande organisation och väldigt häftigt. Det coola gänget. Ja, och de blev också berömda. Det här var ett väldigt spektakulärt arbete, men vi ville avsluta med något mindre spektakulärt som är en sorts vardag, och det är den här tavlan här. Jag vet inte om den är. Den är lite suddig. Det här är en bild som jag inte hade tänkt att jag skulle visa, som jag tagit för mitt eget minne. Men här planerar jag och en svenska lärare, svenska religionslärare, en hel hösttermin. Och ni ser på översidan så går svenska och religionsuppgifter, och på undersidan som följer i tid hela tiden så har vi det vi gör inom konst och bild.
Så vi jobbar, vi kopplar ihop dem ibland. Ibland är det stora spektakulära projekt. Ibland är det ett arbete som bara pågår, som är som en sorts oas att komma till för eleverna. Vi har elever på folkhögskolan som inte pallade med gymnasiet på olika, av olika anledningar. Och med bilden, liksom inkorporerad i de andra ämnena, så klarar man av det och kommer till djupare förståelse av ämnen till exempel. Och mer motivation till att göra ämnena. Ja, jag tänkte avslutande ändå också nämna att med konst i skolen argument därför är förstås att vi har de där enorma utmaningarna nu i världen med både miljö och oro. Och alla pratar väldigt mycket hela tiden och också på arbetsmarknaden hur man ska vara väldigt kreativt och hur vi ska skapa vår egen framtid. Och de två ämnena tillhör förstås konsten. Så vill vi klara de här utmaningarna framför oss, då är en logisk steg är att kreativitet och skapande blir superviktigt på skolan. Tack. Nu ska vi höra om det är någon som viftar och vill ställa någon fråga. Hade vi någon? Nej. Malin kommer komma tillbaka och vara med i panelen sen när vi mer ska gräva i hur skolan fungerar med bildandet. Men jag skulle vilja fråga, Mattias, jag tänkte att du nämnde med det här zombisarna att det var inte min idé och du tyckte inte först att det var så bra. Eller tyckte inte kanske... Nej, jag har inte så mycket med zombies själv. Nej, jag förstår. Det var lite intressant att höra hur det liksom övertygades då och hur det var att möta en idé som du först inte riktigt kände... Ja, kanske inte ja, jag jobbar väldigt mycket som en konstnär på skolan eller en kurator, så jag berättar ganska tidigt till eleverna. Jag är en assistent och det som också... Jag jobbat mycket som kurator i den världen också, så att ja, om det är det de önskar, då skapar jag utrymme för det. Men om jag ser ögonen som börjar brinna med idéer, vad ska vi göra som Iran, då kommer jag inte bromsa någonting. Den öppenheten känns ju väldigt viktig. Ja, det är. Jag tycker också det är viktigt. Det är också en, jag vet att Sadia kommer att komma in på det mer, men det är också en klassfråga eller en gruppfråga. Vilken sorts kultur är fin eller vilken sorts... Vi presenterar vissa saker som konstnärer för unga människor som vi tycker att de ska gilla att göra, men de kan ju, eller bör ju verkligen också presentera saker för oss, att det tas på allvar, det språk man har, de saker man gillar helt enkelt, att man får blomma ut i dem. Tack så mycket.